Hjärtligt välkomna! Vi ska prata strategi idag. För med mig har jag Elin Agorelius. Välkommen! Tack så mycket! Verksamhetschef på Ung Privatekonomi. Mm. Och sen så tror jag nog en del känner igen dig som Yes. i sociala medier. Sociala medienamnet, precis. Ja. Och Sharewill-portföljnamnet. Ja, till och med. Det ja. är därför jag får vara med. Jag vet det är det vi vill prata lite om, din strategi. Mm. Men innan dess, Ung Privatekonomi, det är säkert inte alla som känner till. Vad, vad är Ung Privatekonomi? Yes, Det här känner du till som har jobbat där, men för alla andra jo, ja, ja. så är det, det, att det är ett utbildningsprojekt. helt enkelt. Mm. Vi åker runt i Sverige, hela landet och föreläser för gymnasieelever om det här, med det här mest fantastiska. Sparande, aktier, pension, allt som är kul. Det låter så otroligt entusiastiskt, men det är också otroligt viktigt. Mm. Det är en timmes utbildning för gymnasieelever där man får grundplåten. Ja, precis. så. vi hinner inte lära folk allting på en timme. Hoppas det är helt omöjligt. Ja. Utan det blir lite allmänt och kanske framförallt försöka fånga upp intresset. Ja. Att man ska fortsätta vilja lära sig. Ja. Så har vi även vår lärobok Få råd med dina drömmar som vi delar ut till alla som vi träffar. Och, och läsa gratis på vår hemsida också. Ja, bra. Så man kan fortsätta där från det första steget av inspiration. Ja, det, det handlar ju om att inspirera och informera, plantera mm. eller lilla fröet för att det ska växa vidare sen. Och bli Poetiskt! Någon... Ja. <laughs> jo, men som du säger, jag har själv en gång i tiden uh, varit verksam inom mm. ung privatekonomi så jag känner till det mycket väl. Uh, och vill man veta mer om det så är det ungprivatekonomi.se. Stämmer. Men, vi ska prata om aktiestrategi, eller investeringsstrategi. Och jag tänker att vi kan börja direkt där. Är, är, du liksom, är det aktier eller fonder? Vad gäller för dig? Jag kör ju faktiskt båda och. Ah! portföljen där, mm. Jag kallar den svenska portföljen. Det är svenska aktier jag har där i den. Shareville-portföljen hos er. Sen eh, kör jag en fondportfölj. Har jag faktiskt inte hos er, ska jag erkänna. Så den är inte med på Shareville. Helt okej. Okay. Ja. Lite men, utkastad. Eh, men det, det som är på Sharewill... Där har du då lite olika portföljer ja. som man kan följa. Jag tänkte Vi ska hoppa in och kika lite på det. Yes. Sparsolen heter du. Mm. Varför just ja, men Det är ju helt fantastiskt. Det är ju motsatsen till spenderarbyxan. Just det. Så det är dels då att du är sparsam mm. och sen att du har kjol? Ja, ja, precis. Och, och är du, Lever du väldigt sparsamt? Eller är det bara ett... Jag är ju inte en av de mest extrema. Nej. Sen finns det säkert de som tycker man är ganska noggrann. så, Men på tal om sparkjolen, jag gillar ju att ha klänning och kjol och har väl väldigt sällan köpt nytt. Det är mycket från farmors garderob, Tradera, loppis. Ja. Man hittar sina guldkorn. Men det är bra. Mm. Det, är ju, det är ju ena benet av det, att liksom få in så mycket pengar som möjligt i portföljen. Ja. Och sen det andra är att försöka få det att växa. Menar, precis, och när jag började med den här portföljen då var jag student. Det var inte som man hade de här feta intäkterna som student. Utan då får man ju... Ska jag ha något så lägger på aktier, då måste jag ha koll på utgifterna för att ens ha kvar något. Det ja. drar ju iväg ganska snabbt annars när man är student i Stockholm. Ja, verkligen. Bara boendet. Det gör ju det. Och... Och Det var inte allt för länge sedan som du började. Den här portföljen har du haft med sen start. säger du. Mm. Och Hur har din strategi utvecklats precis. med tiden? Ja, När jag först skulle köpa första aktien då var det egentligen bara för att testa. Mm. Då var det inte att man tänkte att man var någon stjärna precis. Nej. Även om det nu är tre stjärnor. Ah! det ah, Lite humble brag där. Ja. Nej, men då, då var det det här klassiska. Börja med att kika efter bolag som man kände igen. Mm. Så en av de första var till exempel Castellum. Mm. Jag var student, sommarjobbade och vi var ju i en Castellum-byggnad. Och jag jobbade på Tele2s kundtjänst. Och så hade jag Kinnevik, indirekt Tele2 och så Castellum där vi faktiskt hade kontoret. Så då var det lite börja kika på det man kände igen var första stegen. Men hur kommer det sig att du valde Kinnevik istället för direkt Tele2? Ja, det var det väl att man hade hört om att investmentbolag var riskspridning. Man hade läst... Nej, men det var, ganska... ja. det var ett antal månader där som man faktiskt tänkte att om jag behöver lära mig lite mer, jag måste vara duktigare innan jag börjar. Vilket egentligen är jättedumt, för det är därför man börjar. Exakt. Man, man kan måste aldrig börja lära sig. Precis. Så man gick där länge och tänkte att det där med aktier låter kul. Jag ska nog nå... ska nå testa någon gång. Ja och läste 100 böcker och sen var det bara att köra helt enkelt. Ja. Mm. Men lärdomen är då att börja kanske direkt och sen correct course under ja, tiden? Ja, jag är ett stort fan av mm. learning by doing. Ja. Och jag säger inte att man ska ta in hela livsbesparingarna och testa, Nej. utan börja lite smått. Mm. Testa vattnet och sen ja. kommer man lära sig mer. Precis. Men jag gillar att du säger investmentbolag och sprida risken. <laughs> När jag kollar min strategi så är det väldigt mycket investmentbolagsbaserad mm. av just samma anledning. Ja. Du får en bra riskspridning. Har man ett gäng olika så har du successivt Plötsligt 100 underliggande bolag. Ja, Med både svensk och global inriktning på sin försäljning. Mm. Och då kan man ju kombinera. Som jag tror både du och jag kör så att vi har både några investmentbolag och sen mm. andra som man valt vid sidan av. Så att säga ja. så i nuläget har jag tre stycken investmentbolag och sen resten enskilda. Liksom. Ja. Det är du har lite fler investmentbolag va? Jag jobbar nästan alla investmentbolag. Ja. Jag gillar inte riktigt alla ska jag inte säga. Utan, och sen så varierar jag lite över tiden. Ibland så har jag alla Ibland så försöker jag hitta de som jag tycker är lite mer prisvärda mm. i förhållande till substansvärde. Just det. Men, men, men jag försöker samtidigt växla så att man har lite olika typer av investmentbolag. Mm. I slutändan har vi bara omkring 15-17 16, 17 mm. olika att välja på på svenska börsen. Det är förvisso tillräckligt många att ja. få en god riskspridning. Det är den här allt... klassiken 10-15 bolag man säger. Och ja. med investmentbolag är betydligt mer än 10-15 om ja, det man det kollar på en under underliggande. Ta ett Investor, där får man otroligt många underliggande. Det är svårt att veta exakt alla för de har många onoterade som i sin tur äger ytterligare ja. bolag. Precis. Men, men för mig är det väldigt mycket investmentbolag. Mm. Ja, men det kan ju också vara lite behagligt på ett sätt att veta att Både du och jag jobbar heltid och även om vi tycker det är kul med aktier så har man inte alltid riktigt den tiden att ha stenkoll. Och då är det lite skönt att komplettera. Och det är lite därför jag kör fondportföljen också utanför aktierna såklart. Man har liksom olika ben att stå på. Men det är ju experter som sitter där dagligen och försöker hitta de bästa aktierna både i investmentbolagen och i fonderna. Mm. Eh, och, och förmodligen är de lite duktigare än vad jag är. <laughs> så att, Varför <laughs> ja. inte låta dem ta hand om mina pengar? Att, det är lite så jag resonerar. Och sen så också. kan man ju kombinera. Det är ju det. Det är ingen exactly. som stoppar en från att ha både fonder, och aktier och investmentbolag. Och gud vet vad, liksom. ja. Det är bara att köra. Men hur aktiv är du i portföljen? och, och hur, mycket, hur ofta utvärderar du bolagen och kanske liksom portföljallokeringen i stort? Mm. Om man kikar in så har jag inte varit jätteaktiv på sistone med köp och det handlar mycket om att jag nyligen köpte första bostaden. Grattis! Tack! Men det innebar ju att portföljen fick stå still. Ja. Liksom. Så ett år innan då byggde man ju upp kontantinsatsen. Mm. Jättetråkigt! Det är jättetråkigt ja. att lägga på sparkontot, ja, men inser att jag också. behöver bo. Ja. Liksom. Och sen när man väl köpt, då är det så här fixande. Men nu kommer nog mer igång, det här klassiska månadssparandet. Helt ja. Enkelt. Ja. Sen inte jätteaktiv köpa och sälj. Eh. Mer behålla. Ja, eller inte för alltid. Inte Nej. nödvändigtvis. Men. Eh, utan man kan vara lite, lite kall där, inte så sentimental. Liksom att Nej. Tanken kanske är buy and hold, men om det sen inte längre uppfyller ens förväntningar mm. eller något förändras, att det uppfyller inte längre en strategi för att återkoppla till temat, mm. lite sådär, att då kanske man får klippa banden. Ja. och Hur ofta har det hänt att du säljer av helt och hållet? Ja, men det det, det exempel har hänt ett som... par gånger. och ska jag titta, mm. som sagt Den här portföljen är inte särskilt gammal, mm. men en av de första jag köpte var Midsona. Oh. Kommer jag ihåg. Och De har ju till exempel frigs, mm. mycket te, riskakor, hälsokost. Och där var det väl mycket... tyckte det var lite spännande, tänkte väl mm. lite hälsotrend, så. Och Sen började man väl läsa på lite mer kring det här med nyckeltal och insåg det kanske inte riktigt var det man hade tänkt sig när man sen lärde sig kolla rapporter och sånt också. Mm. Så Det var ett sånt exempel. som ja. Det var inte med länge. Nej, där det framstod allt för dyrt. Ja. ja. Och där var det ju faktiskt också en sån grej. Att, det här var ju verkligen i början. Det handlade kanske om 100 lappar, max tusen lapp, mm. Liksom för att man ville testa. Och Det är också en sån grej. Att, ska man testa att bygga sig fram då får man ju såklart den här klassiken att det är pengar som man inte behöver imorgon. morgon ja. Lite för att slänga ser sig med liksom. ja, Men Menar du lite så här, se det som läropengar och pengar man Aa, eventuellt lite, kan riskera i närtid? Ja, så, så tänkte jag i alla fall. Mm. Bara för att man ville lära sig. Och det är ju samma sak som, ska jag lära mig cykla då måste jag faktiskt sätta mig på cykeln och testa. Jag kan inte läsa om att cykla Nej. hur mycket som helst och tro att det är samma sak. Bra att läsa om investeringar såklart. Ja. Men jag tror ändå det är väldigt nyttigt att bara testa. Ja. Mycket bra. Inställning till det, skulle jag säga. Bara liksom mental inställning till sin strategi. Mm. Men sen tänker jag lite så här också. Det har ju gått ganska bra här nu på sista tiden. Tre mm. stjärnor. Ja, det är trevligt. Det är ju den lite roliga grejen med kärlek. Det är därför jag vågar mig hit. Att det är, att det är lite så här liksom gamification när man har olika stjärnor. Ja, det ska inte underskattas. Det ska inte det. Men man vet också, eller jag talar av erfarenhet, de där tre stjärnorna förblir ju sällan för evigt. Utan... Det är det jag, det jag känner nu när, nu när jag sitter här och pratar om det. Nu kommer ju pressen här ja. att fortsätta. Hade jag inte haft mitt namn och min bild där då hade det inte gjort så mycket om jag klantar till det snart. Liksom. Det kan ju inte bli fler stjärnor, så att säga, utan det kan bara bli färre. Men med det Positivt. sagt... Jag, jag själv, Min portfölj har dansat fram och tillbaka. Ja. Men känner du så här, när det har gått bra blir du kaxig då och vill liksom utöka portföljen eller bör du bli lite mer restriktiv och tänka okej okay, nu har det gått lite för bra? kanske, mm. Finns det eh, liksom fallhöjd? Eller, säga, lite, tänker du inte alls i de korta banorna? Säga, lite båda och. Det är mm. klart att eh, man tänker alltid när det går bra att åh, skulle ha lagt in mer. Ja. Det är ju klassiker, ja. såklart. <laughs> den, den går inte att undvika. Samtidigt som jag var jag inne på det här med boende. har en ganska vettig anledning till att man kanske inte satte in jättemycket där under en period. Nu men... tappade jag frågan. Men, men liksom hur du tänker kring att det har gått bra eller... Ja, liksom just så här, det. Ja, jag vill tror, du allokera om jag tror ändå det? Man behöver vara lite ödmjuk. Även om det går bra och även om man känner sig trygg i sin strategi Man känner att man har lite koll på vad man gör så får man ändå ha respekt för att man är inte alls är mäktig. Nej. Det, det är lite orimligt att förvänta sig och jag ser mig själv som glad amatör. Liksom. Jag är inte professionell investerare på något vis Nej. utan råkar ha det här som intresse och hobby. En hobby man dessutom kan tjäna pengar på, ja. vilket man inte kan säga om de flesta hobbys. Nej, men bra, liksom, nykter inställning till det. Att uh, det finns... Nej, inte högre makter, men om nu börsen <laughs> väljer att vika sig neråt. Den allsmäktige börsen. Då, då finns det inte mycket man kan göra åt det mm. i många lägen. Uh, och det är ju där det kommer in. Tänk långsiktigt. Mm. Det är i alla fall så jag resonerar i min strategi. Det kommer att vara tider det ah. går bättre än börsen och sen kommer det vara tider det går sämre. Absolut och jag tänker också så. Jag är ändå 23. Mm. Det här är pengar jag, jag tänker att portföljen ska vara med under livet. Sen kanske man under perioder tar ut en del, men att tror ändå att det här intresset kommer vara kvar länge. Och då är det självklart att det kommer gå dåligt också. Ja. Det vore väl orealistiskt att tro att det i 50 år bara kommer gå bra hela tiden? Ja, man hoppas, men sen eh, ja. får man nog vara ärlig med att det kommer inte. Och Precis. givetvis så ska du behålla den här hobbyn under de kommande 50 åren. O oh ja, vad annars? Oh, exakt, vad annars? Du, Elin, jättekul att ha det här. Mm. Uh, och för er som har tittat, är man lite nyfiken så kan man ju följa och interagera med Elin under sparsolen på uh, Shareville. Ja, bra incitament för mig att kommentera mer nu när man kommer igång igen efter bostadsköpet. Exakt. Uh, tack så mycket och tack för dina tankar kring strategin. Ja, tack så mycket.